Ja, det här med förändring. Inför det här så funderar jag lite på just förändring och vilka förändringsprocesser som jag har varit med om på senare tid i alla fall. Och då slog det, jag kommer inte prata om det, men det slog mig faktiskt att hela unionen är en enda stor förändring i och med att vi slår ihop två gamla organisationer. Så hela unionen i sig är en förändring. Det ska jag kunna prata jättelänge om, men det är inte det jag ska prata om. Men jag tror det också har skapat en förutsättning för oss att ifrågasätta en väldig massa gamla sanningar. Eftersom vi hade ingen historia med oss. Vi hade inte massa belastning på det sättet som man faktiskt har i många organisationer. Men vi hade ju samtidigt en historia. Vi hade två historier. Så vi hade dubbla gamla sanningar som vi har fått brottas med. Och det vi har gjort, som jag kommer berätta om, det är framförallt vårt kommunikationsarbete och vårt sätt att försöka nå ut med det fackliga medlemskapet på ett lite annat sätt än vad många gör och vad vi har gjort tidigare. Lite kort, vilka vi är. Privatanställda tjänstemän. Vi finns över en halv miljon medlemmar idag, har vi. Det hade vi inte när vi började den här resan. Då var vi en organisation som minskade i antal ganska kraftigt. Precis som Eva nämnde så var det vid den perioden som vi påbörjade den här förändringsresan. Finns på 71 000 arbetsplatser, har mer än 3 000 klubbar och finns på 18 regioner i Sverige. Utgångspunkten för vårt förändringsarbete det var att vår förbundsstyrelse satte ett väldigt utmanande mål för oss som organisation. År 2015, och det är alltså nästa år, årsskiftet 2014-2015, så fick vi målet att vi ska vara 600 000 medlemmar. Då var vi strax under 500 000 och minskade. Kan säga att det var rätt många som tyckte att vår förbundsstyrelse var ganska galna. Undrade vad de höll på med där i styrelserummet egentligen. Förstår de inte att vi kämpar som bara den för att faktiskt överhuvudtaget kunna upprätthålla den verksamheten som vi har? Och jo, det förstod de. Men vad de ville uppnå, det var att sikta högt för att faktiskt skapa förändringskraften. Hade vår förbundsstyrelse satt ett mål som var nåbart genom att göra samma saker som vi alltid har gjort, då hade vi aldrig fått igång det förändringsarbete som vi fick igång. De satte ett mål som i mångas ögon var en utopi. Men det tvingade oss som jobbar i organisationen att faktiskt ompröva allt som vi höll på med. Vi vill ha en hög organisationsgrad i samtliga branscher och tydligt vertikala och representativa för hela vårt organisationsområde. Handlar också om att vi ska nå andra grupper än de som vi traditionellt sett lyckas få med. De som kommer så att säga av sig själva. De sa till oss, vi ska vara många och ni ska ta någon som är svårast. Det fick vi i knät. Och det är jag väldigt glad för idag. Och vi fick då en analys var att vi behöver förändra bilden av unionen. Vår vision är att tillsammans i unionen är vi den ledande kraften som skapar framgång, trygghet och glädje i arbetslivet. Det är det som står i vår vision. Det är därför vi finns till. Och för mig så tar den tag i mitt hjärta. Den ger också en liten annan bild av facket än vad många förknippar det med. Vi pratar om framgång och glädje också. Facket är inte bara trygghet, facket är också framgång och glädje för dig som medlem. Och precis som Eva nämnde så konstaterar även vi att många har det väldigt bra på jobbet och är trygga, glada och framgångsrika. Och det är de vi skulle nå. Och för att sammanfatta, eller som en inledning på vår förändringsresa, så det är 2011 och det är helt okej att tycka att facket spelat ut sin roll. Att arbetslivet är bra som det är nu. Men då måste man också skriva under på att vi lever i den bästa av världar, eller i alla fall att vi arbetar i den. Att arbetslivet i Sverige är perfekt och fulländat och att det inte finns en enda sak som skulle kunna förändras. Att du skulle kunna ha det precis så som du har det nu till den dag du går i pension. Har man dock en liten gnagande känsla av att utvecklingen går framåt, att alla slag inte är vunna och att allt skulle kunna bli bättre, om än aldrig så lite, ja då är unionens roll i samhället och för den enskilda personen i allra högsta grad levande. I 100 år har facket höjt rösten när orättvisorna funnits där, talat om vad som är fel, krävt ändring.
Men de senaste åren har vi gått från att hjälpa människor i kris till att också försöka hjälpa människor som faktiskt har det rätt bra. Som ser arbetet inte som ett nödvändigt ont, utan snarare som en del av sin personlighet. Och om arbetet har gått från att bara betyda mat på bordet till att handla om personlig utveckling, vad betyder det för facket? Hur ser unionen ut i en värld där glädje och framgång i yrkeslivet inte ses som en ouppnåelig dröm, utan snarare som något självklart? Till exempel kan vi gå från att tala om vad som är dåligt till att berätta hur det kan bli bättre. Det kan tyckas vara en marginell förändring, men det innefattar en ny och positiv syn på framtiden. Som andas framåtrörelse och som sporrar till att hela tiden göra sitt bästa för att förbättra och förändra. Är man medlem, förtroendeval eller anställd i unionen så skriver man under på att det bara finns en riktning att gå, framåt. Och gemensamt för oss alla är tron på att allt kan bli bättre. Och hur känns det då att vara med i unionen? Ja, lite som att ha fått krafter utöver det vanliga på jobbet. Och det Cecilia berättade, den här filmen är sammanfattningen av egentligen hela vårt förändringsarbete, allting vi vill uppnå med vår förändring. Vi vill vara en kraft som förbättrar och förändrar. Vi vill finnas i både med- och motgång för våra medlemmar. Och vi manifesterar det, visar det på ett sätt som går att ta till sig med hjälp av våra superhjältar. Det vill säga att genom att vara medlem i unionen så blir också du lite bättre. Vi ger dig krafter utöver det vanliga på jobbet. Så vi förbättrar arbetslivet, samhället och även den enskilda individen. Som har väldigt många krafter från början, men du får lite extra krafter om du också är med i unionen. Och några resultat. Vi är mest kända i vår sektor. Och då ska vi komma ihåg att vi inte har funnits så himla länge. Vi är ett ganska ungt förbund, 5 år lite drygt, och har en kännedom på nära nog 90% namnkännedomen. Vi håller på att förändra bilden av oss. Vi ser att vi har en liten annan bild än vad man hade när vi började. 534 413 medlemmar hade vi förra årsskiftet, så vi har vänt trenden otroligt mycket. Förra året så var det 60 000 medlemmar som gick med i unionen. Det är en hyfsat stor stad i Sverige som gick med. Och det är otroligt roligt. Kräver ganska mycket jobb. Och en av 4 av dem som gick med förra året var chefer eller ledare. Så att vi når grupper som vi traditionellt sett har haft svårt att nå. Med hjälp av vårt nya sätt att se på oss själva. Här tog vår förbundsstyrelse ett beslut. Det händer någonting med vår kurva. När man siktar så högt och vågar ompröva alla gamla sanningar så blir rätt många följdbeslut enkla att ta. För vi kunde komma med idéer både internt och styrelsen själva som aldrig skulle ha gått och genomfört om man hade siktat lite, om man hade fegat lite. Så kort sammanfattning, det jag har fångat upp från min egen resa. Lite tips på vägen. Tydliga mål. Var ska vi någonstans? Veta vad vi vill. Sikta någonstans. Sikta högt dessutom. Skapa momentum. Det vill säga att börja få igång förändringsprocessen. Visa att det ger resultat. Hitta, man kan kalla det lågt hängande frukter. Men de kan vara ganska svåra att plocka ner. Även de lågt hängande. Men fokusera på något som gör att du kan bevisa att förändringen är möjlig. Och håll i. För det handlar om att tjata, tjata, tjata. Nu när vi har fått igång vårt förändringsarbete, trenden har vänt, så är det en ny förutsättning för oss som ledning. Det är så att fortsätta hålla i. Ja, det går jättebra. Och vi är inte framme. Vi ska vara 600 000 medlemmar vid årsskiftet. Så vi kan inte aldrig slå oss till ro. Stå aldrig still, helt enkelt. Tack, Fredrik. Jag tycker vi gör dem en kort applåd innan jag ställer Fredrik. Jag blir alltid rörd när jag ser den där filmen. Visst är den bra? Jag får gåsa ut. Men jag också förtroendeval i unionen, så det kan vara det. Väldigt partiskt. Min fråga till dig är, som kommunikatör, jag vet att vi har rätt mycket kommunikatörer i publiken. Och vi pratar om vikten av mod i ledarskapet. Men det är min erfarenhet och också min fördom, ska jag säga.
att man är väldigt modig i det man beställer, men ibland när beställningen kommer i form av en superhjälte så kanske man drar öronen åt sig lite grann. Och jag har också hört att det var du som faktiskt sålde på Unionens superhjältarna. Då undrar jag så här, hur fan gjorde du det? Det var faktiskt ganska enkelt. Jag hade gjort min hemläxa. Jag hade kollat med hjälp av vår reklambyrå, men kollat marknaden. Vad säger de? Hur ser man på sig själv? Jo, vi kunde se att de där ute som vi vill nå, de ser sig själva som superhjältar. Alltså hade vi konceptet klart. Pang på, styrelsen skruvar sig lite. Ja. Och som kommunikatör så jobbar vi alltid med målgrupper. Så jag sa till styrelsen att ni är faktiskt inte målgruppen. Det är de där ute som är målgruppen, och jag vet att det här kommer funka. För jag hade gjort min hemläxa, vi hade testat av den. Då var det inget svårt att säga till styrelsen att ja, ni ska ju inte hata den, det får ju inte hända. Men det är faktiskt inte ni som ska gilla den mest, det är de där ute. Ja, kul.